och välkommen tillbaka till kanalen. En amerikansk öl från Barrier Brewing Company in Oceanside, New York. Släpptes igår, 9 juni. Try the Youth. Vad som jag kallas för Try, så blir det Try the Youth. En extra juicy pale ale från 1,6%. Ska vara lite mango, örtigt, lite diverse saker. Och den jäkeln ska jag ta. Och jag älskar öl som kommer från, som importerar från Amerika. Alltså sådana här pale ale och sådana saker. Så att vi hugger in och vi kör ett bärka glas. Väldigt juicigt, och det var ju det som var målet. Och jag har ju ganska svårt för det här med juicigt. Men jag får spå som bilden är så jävla förbannat. Så, snyggt. Det funkar ibland. Men jag tänker att Amerika brukar bjuda på några riktigt goda grejer. Så att, jag hoppas att jag utsätter mig för rätt land för det här nu. Vi doftar. Ja, det är juicigt, det är juicigt. Mango, ananas, passionsfrukt, örter. Government warning. Är det snarare så att man ska varna för regeringen? Det var väldigt tropiskt. Lite papaya också, tror jag. Spännande. Väldigt sugen på det här nu. 5,6%. Vi hugger. Den är juicy, men det kommer upp en del passionsfrukt, en del mango, liten där så ananas, men inte den upplyftade ananas grejen, utan ja, torkade ananas kanske, jag vet inte. Mango. Det var väldigt fräscht. Och på min dröm, bra och juice eller någonting sånt, utan det är öl. Fräsch. Har en liten bäska. Är inte för jobbig. Sticker inte på tänderna som juicet kan göra. En extra juicepelle. Men jag tycker inte att den är så juicet. Den är inte farlig. Och det är 47,3 centiliter också. Bättre än om burkar man inte leverera. Nej. Så är det. Jävligt fin. Cool. Ska jag säga. New York levererar. Barrier Brewing. Coolt. Jag hade hört talas om tidigare, tror jag. Alltså, kolla färgen. Alltså, den är det här opastiserade och ofilterade. Vilken jävla leverans. Ja, jag ska fortsätta njuta av den här med en korta video. Så att, betyg på den här. Väldigt bra. Lite med tryck skulle jag vilja ha. Inte juicigt, men tryck i smaken. Men lätt drucken. Det är en fördel det också. Så att jag säger nog 4,1 av 5. Det är bra. Skål på gåsen.